hej då till jorden. Hej då, jorden. Välkommen ombord på Anyara. Vi är ett toppmodernt transportskepp som kommer att ta dig hela vägen ifrån jorden till Mars. Vi har haft en incident. Tre. Två. Ett. Vi har hamnat ur kurs och kan inte vända tillbaka. Vi är pionjärer som seglat längre ut i rymdhavet än någon för oss. Vi är alla döda.